till, det var dags för en ny video igen och jag heter Andreas Wibeck och det här är Viktor och det här är Appi. Ja, och idag ska vi göra en challenge som kommer vara väldigt plågsam. Vi ska nämligen äta, eller ge oss på challenge på varsin sån här Tome of Satan som är världens starkaste godisklubba som ligger på över 9 miljoner scoville heat units. Så att, det är väl Viktor, har du timern? Nej, den funkar inte. Jag kan ta den. Men, ja. Vi behöver en timer. Yes, okay. Säg till då. Ja, vi räknar ner och sen så, vi räknar ner när vi är redo då. Okej. Helvete. Får du upp? Luktar fireball. Det luktar väldigt gott, men jag tror inte det kommer smaka så gott. Så att, nu luktar fireball. Vi räknar väl ner nu då. Och ja, vi får önska oss själva lycka till. För det här kommer inte vara roligt. 3, 2, 1. Ja, den är stark. In kommer direkt. Halleluja. Ja, men jag vill inte doppa och doppa så jag sätter den där. Ja. Det är sant, va? Ja, bra. Den är väldigt stark, men den är faktiskt god. Det var den. Så har det varit det. Alltså det som har hänt att det var en väldigt stark att kalla sig något. Som aldrig slutar urinna. Åh, fy fan. Hur går det, Anton? En minut mer. Vad du fy fan. Alltså det är ja. Taste good. Åh, oh, halvöj! Det ser rättare ut än Carolina Reaper alltså. Ja. Hur länge har jag hört? Jag ska klara det här. Andas inte ut. Det är lite dåligt nu då. Andreas kallsvett alltså. Ja. Jag har ro på tungan, kan jag säga. Hur fan ska man? Jag känner inte tårn längre. Anton börjar också se varm nu. Svettigt. Hur länge är det kvar? Det har gått 2,5 nu. Halva. Det här kan inte vara hälsosamt. 3 minuter. Det verkar vara jobbigt för Viktor. Jag tål lite starkt. Det gör så ont.
Ja, den gör ont. Hela klubban luktar i hela rummet. Kom igen nu så länge som möjligt. Anton ska köra en 10 allvett alltså. Det är ju barnräck för alla, säger du. Båda för att andra. 10 kvar. 10! 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0. Det är 75 minuter, va? Då var klar och fem minuter då. Får du ut det? Tror du? Åh, fy fan. Hej, det är inget regn. Jävla skuld, du vet. Alltså, det är ju inte att dricka väldigt lätt. Det gör ont fortfarande. Alltså, det är fan... Vi ska fan uppskatta mjölk, alltså det är fan gott. Jag får speciella ro. Sex minuter då. Åh, fy fan. Andreas ut och klarar det här. Jag fattar alltså. Har det här på bordet. Oj, papper kan jag få tag på. Nej, på bordet. Ja, men jag har lite kladdning. Det är lugnt.
Smaka på den. Va? Smaka på den. Vad är det därför? Gå med den. Är det svett på din hand eller är det saliv? Min näsa rinner. Åh, du hör. Jag har inte fulla händer. Visst du kan. Jag bara, vart man Vi fixar det där. Åh, fy fan. Nio nu då. Hur många minuter ska vara klara? Jag vet inte. Alltså tänkte typ att du är såhär solbränd på läpparna, typ som fan, så bränner det här fint som fan. Eller när man är utan lypsyl. Ja. När man är så jävla svåra så är det svider. Nej, men när man är utan lypsyl så man tänker så på det som blir kontakt. Okej, tänkte jag att det är en sån jättestark timeout. Ja. Fast det är starkare och det ger inte, det blir bara starkare och starkare. Filskod, har du gjort det? Så nu då, 10 minuter. Tar du en kvart? Han fortsätter. Ah, fan, jävlar alltså. Jag är nöjd nu. Ska du klara 5 minuter till eller? Ja. Alltså det här, skriv att den har varit 15 minuter, vi tittar om man tar 15 minuter. Ska vi klara 5 minuter, det har vi tänkt alltså eller? Får du klick, vetar du inte om du skriver 15 minuter? En av jävla har ju klarat 15. Nu börjar synas att det är jobbigt för alla också. Och svettjan också. Jag sa ju med råd här. Jag läser ju det där förstod jag verkligen. Det är rent helvete. Det börjar lugna sig. Ja, det är till och med ont i öronen alltså. Nej, det gör det inte. Viktor, om du lägger på 5 minuter så vet jag hur han känner dig. Hur fan ska Anton må sen då? Han är härdad. Ser bra ut alls länge. Vad tycker du? Du fattar att du kör hemma. Ja. Det kommer bli... Skattrick. Ja, en riktig challenge, eller en ännu värre, det vore att försöka tugga i sig hela klubban och sälja. Det skulle vara helt omöjligt. Farligt. Kom igen då. Nu måste jag ta mjölk. Vad är det uppe? Vad säger du? Tiden. Snart 12 minuter nu. Fara. Du har bara 3 minuter på. Är det jobbigt? Alltså, det måste vara jobbigt nu i slutet. 3 minuter. Känns väldigt tråkigt. Åh, vad mjölk hjälper, det måste jag säga. Kämpa, kämpa. Men, nu är det 3 minuter på. Vänta till du slutar dricka mjölken. Men, ta en paus i mjölken så ska du känna. Det blir värre. Men det svider som bara den på läpparna måste jag säga. Jag gör det. Ja, och när man inte har mjölk i munnen, då svider det som sagt ännu mer som du säger. Det droppar jävligt lite av mig. Gå igen i sin puls då. Ja, Anton kör hardcore här då. Men alltså det röda som rann, det är alltså klubban då alltså. För jag tycker inte det rinner lika mycket rött ifrån Anton och inte heller från Victor, men det gjorde det äldre alltså. Det är som det var blod i munnen. Det är ju klubban som smälter och så typ kommer det i saliven. Men det är jag, försökte ju klara mig. Jag slutade rätt mycket i början, sen försökte jag klara mig utan att spotta. Och då bara... Nej! Den gled av! Åh, jävlar vad de bränner nu! Kom igen, Anton. En och en halv på nu snart. Då. Nu börjar det lugna sig för mig. Och
inte för mig, det blev bara ännu värre. Åh, fy fan vad ja, Anton, du har verkligen inget att se fram emot efteråt. Så det är lika bra att du har kvar den där. Det är fan värre nu. Då kör jag en timme med den. Det är 5 sekunder kvar. Kom igen nu! Var man? Tar du 20? Två hoppar kaos! Ja, men det var med två klubbor. En klubbor? Nej, klubbor. Åh, det börjar lugna sig på mig också. Hur länge tror du bara? En halv minut. Jag tror det bara. Vadå, det kommer igen? Det kommer många gånger. Jävla bögar. Det kommer typ igen. Han är alldeles last. Vadå? Det är det jag sa. Alltså för ett skriksråda. Nisse. Nisse, det måste ha varit klubban. För nu kommer det ju typ inga rött i så fall. Så ska jag göra det. Att han är fin. Nu har det gått 15, Anton. Ja, det var lite. Fortsätter du? Nej, fan, kan du ge det nu alltså? Ja, nu kan du ge det. Det ska vara slut. Men, det är inte så. Va? Ta ut lite snabbt och kolla på honom så är det mycket kvar. Det får sitta en kvart till. Oh, nej, det är mycket kvar. Du får nästan tugga så nu rör det. Ej, bit in då. Nej, fan, nej, nej. Bit in och svälj. Svälj så livet, Anton. Svälj en stor bit då. Ja, för att nu klarar han bara en kvart. Bara? Vi är nästan i 16 minuter innan. Ja, det är 5 minuter. Men, ja, vi kan fortsätta ha video på en för. Så, lite återbaffer för Anton här. Ser hur det har klarat sig. Efterskalv. Ja. Ja, men hur känns det nu då, Anton, nu när du har tagit ut den? Du känns det bra för mig. Så fort du börjar dricka mjölk. Det du känns som att leva för en gångs skull, ja. Ja. Det är sant, men jag blev piggare. Jag var trött innan jag tog klubban igen länge. Nej, men jag måste säga att nu känns det... Jag dricker ingen mjölk heller för den delen. Nej, han dricker ingen mjölk. Nej. Du är redig viking. Ja. Klart det. Har du spottat mycket eller? Spottat ett tag innan du dricker mjölk. Du dricker lite grann. Dricker mjölk kan man ju svälja skit. Nej, du har spottat, jag gurglar bara. Ja, jag råkade svälja lite. Jag har spottat lite också, det var inte gött. Jag känner mig så jävla feg om jag dricker mjölk. Du är inte feg. Du är smart. Ja. Du har visat att du är man nog. Det är fan bärmast han gör. Eller hur, det blir typ värre. Ja, du är det dumt. Jag kan ta lite vatten. Lite nytt vatten. Helvete. Om man körde mjölk i munnen fick man lite så här Reaper-smak. Nu är det bara så här typ. Ja. Man äter jalapenos i munnen. Ja. Och det är inte så farligt. Nej, då måste jag ta, börja ta lite av glassen innan det smälter allt så mycket. Nalke. No problemas. Nemas problemas. Glassen har ju blivit lite tjejt då. Det är så jävligt det är glass. Nej, men det är glass. Det är inte så himla glass nu här. Det var rätt gött då. Om den går då. Det är inte så himla starkt just nu, så jag kan dricka. Kan vi inte köra det framåt? Torka av glassen. Käka en klubba samtidigt som kör här från Toshi. Mm. Du ska ta det hem med klubban i munnen. Mm. Du tar en dräggla. Ja. För jag tänkte dräggla min liv.
du till av rutan då? Vilket är det bra? Skulle väl ändå tvätta bilen imorgon så att du bara dräggar på sidan. Ja, ah, vad gött det blev. Går det bra, Anton? Sådär. Det är starkt, eller hur? Ja. Man visste ju att det skulle vara väldigt starkt, men man trodde ju att en godisklubba skulle vara så här. Fan gör vi med de här då? Det är ju för mjölk i dem. Vi kan inte slänga dem i soporna. Nu får vi dricka upp det då. Ja. Det är, vi kör en challenge till, drick upp det. Det är väl inte så mycket till en challenge, hur mycket hade du? Ja, 1,5 liter typ. Ja, det hade väl 10 av sig, det är nästan allt. Ja. Oh. Nu känns det inte så... Det är bara varmt. Ja, nej. Läpparna. Hur är det från mina läppar bara lossna? Det är så flagna typ. Se. Se. Flagna. Vad är det här bra? Tänderna egentligen? Den fräter nog på tandköttet. Mer än snus tror jag. Ja, men jag tänkte med bara en gång kan hon inte ingenting bara. Men vem av er är sugna på att prova det här någon gång utan att spotta en annan gång? Kanske inte offra en kropp för det här. Nej, vi får se hur vi blir med det, men det blir garanterat fler roliga challenges i framtiden. Brännhår på banorna. Men det kanske är dags att tacka för det här programmet. Ja. Tack så mycket för att ni har kollat på våran video. Och om ni tyckte om den här videon så får ni gärna dela, gilla, kommentera och prenumerera. Så hörs vi igen nästa gång. Hej då!